Vad betyder korsreferens som finns under bandet referenser? Med hjälp av korsreferensen kan du skapa länkar inuti ett dokument så att du till exempel kan hastigt och snabbt hoppa från ett ställe till exempelvis den här tabellen. Hur ska man använda det? Vi behöver alltid namnge. Vi behöver namnge en och definiera en plats. Och det gör vi så här. Jag markerar tabellen. Jag väljer infoga beskrivning. Här kommer table 1 automatiskt. Och jag skriver in rubriken en gång till. Har jag andra typer av bilder så väljer jag det här. Nu kom rubriken på nytt och jag ska ta bort den här manuella rubriken. Då går jag och gör det här en gång till. Här har jag då en figur. Jag klickar på den, väljer en infoga beskrivning, men det var en figur den här gången. Och väljer OK. Och igen så tar jag bort det gamla. Då jag vill hänvisa till det så kan jag gå vart som helst i texten och göra en korsreferens. Då väljer jag om det ska vara figuren eller det är en av alla figurer jag har i dokumentet eller just den här tabellen som jag nyss gjorde. Och jag kan välja att ta hela beskrivningen eller enbart sidnummer. Tar jag sidnumret så kommer sidnumret automatiskt att uppdateras ifall tabellen eller figuren byter sida.